Dagens gäst i Sparpodden är en favorit hos er från förra året. Han är inte rädd för att säga vad han tycker. Han kan verkligen ta fram motorsågen. Och idag ska vi prata om bland annat Intrum, SBB, olika räntefonder och mycket, mycket mer. Och han har dessutom fått ett helt verb nämnt efter sig, att bråsa. Nu säger jag varmt välkommen Rickard Bråse från Dagens Industri. Tack ska du ha. Rickard, du är ju för många känd som en kille som bråsar. Ett verb döpt efter dig. Det innebär att du tar och hittar information om ett bolag och avslöjar negativa saker, saker som kanske investerare inte tänkt på och som kan vara förödande för bolagen som helt enkelt har en massa skit. Och då har det ju varit det senaste bolaget som har bråsats kanske lite mer än andra. Intrum. Ska vi börja där? Vad har hänt i Intrum, Rickard? Jag får med att vi pratade om Intrum när jag var med här sist också. Det gjorde du, men det var mest SBB då. Men nu är det kanske lite mera Intrum när SBB har lite grann släppts. Ja, men då hade jag ifrågasatt Intrums kapitalstrukturer så att de har för mycket skuld helt enkelt och att de var tvungna att hitta på någonting. Och det är väl det de har ägnat sig åt sen dess egentligen. Det dröjde ju inte jättelång tid efter den där artikeln innan de ströp utdelning och la om strategin helt, kan man egentligen säga. Men det som har hänt sen dess är ju att det inte riktigt har räckt, utan man är effektivt sett utestängd från obligationsmarknaden och refinansieringsmöjligheter och har för mycket skuld som förfaller för att man ska kunna hantera det på, ja, för att man ska kunna hantera det. Och man har sålt tillgångar ganska, man sålde nästan en tredjedel av sina skuldportföljer. Då sa man att men nu är det lugnt. Vi behöver inte ta upp nya lån på 2 år, men så dröjde det bara ett par månader och sen anlitade man Julian Loki för att sanera balansräkningen, och det är väl där vi står idag. Men om vi backar, så var det ju, vad var det, Intrum, Justitia och Lindorff som gjorde en fusion. Och någonstans kan man säga att det var där problemen började och att de aldrig riktigt repade sig efter den sammanslagningen. Det man kan säga är att den finansiella risken ökar i kubik med den transaktionen och den sammanslagningen. Lindorff var extremt hårt skuldsatt och Intrum betalar ett väldigt, väldigt högt pris för förvärvet. Om man betalar de egna aktierna och det kapital blir ny huvudägare, och det är man fortfarande. Och så har man sen transaktionen gick igenom, och det är snart, ja, det var 2017 i juni. Så att det börjar bli ett antal år sedan. Då satte man upp mål för hur man skulle få ner skulden, och det har man inte lyckats med. Och det är det man har gjort till sin topprioritet och försöka göra nu. Men för att nå dit så liksom har man tagit ytterligare steg tillbaka, för när man sålde de här portföljerna så kommer skuldmultipeln gå upp ytterligare. Då. Så att man växlade egentligen nettoskuldsättning mot likviditet i det, med den transaktionen. Men en sak jag tänkt på, det är ju att många investerare pratar om deras kassaflöden. Att det ändå var en verksamhet som genererade kassa. Var det ändå inte någonting i det? Var det inte sant, eller har de helt missat någonting? Eller hur kommer det sig att det blev så här ändå? Det som är lite speciellt här är ju att kassaflödet inte är återkommande och att tillgångsbasen är utarmas av kassaflödet. Alltså du måste återinvestera för att du ska ha kassaflöde i framtiden. Det är en ganska speciell verksamhet. Alltså om man pratar om portföljinvesteringsdelen av Intrum, där du köper då förfallna skulder, förfallna fordringar, och så driver du in dem. Och på en färsk portfölj så har du ganska framtung intäktsfördelning, eller vad man ska kalla det för. Alltså att intäkterna kommer ganska tidigt och sen faller de ner i en lång svans i 15 år. Så att om du inte investerar då, så kommer det in
framtida indrivningsbara beloppet och gå ner. Så att just alltså i år kommer de ju ha jättehögt fritt kassaflöde för att de har dragit ner, eller planen är att dra ner då ifrån 7 miljarder ungefär som de har legat på tidigare till 2 miljarder i portföljinvesteringar. Men det kommer ju innebära att framöver så kommer ju kassaflödet att bli lägre helt enkelt. Jag tror att man har, om du tar allt kassaflöde som du genererar i en verksamhet och så investerar du dem då i portföljer till liksom 100%. Hur mycket pengar har du då över till att göra utdelningar för? Och hur mycket kan du göra förvärv utan att dra upp skuldsättningen? Ja, men det är ju inget, för du har ju använt alla pengar. Och det är ju lite den här manövern som ska bli väldigt intressant att följa. Nu är det ju inte helt säkert att man kommer att få följa den. För att nu är ju alla möjligheter på bordet egentligen. Eftersom man har tagit in de här rekonstruktionsspecialisten. Så jag tror inte att Intrum kommer att ha den ägaren de har i den ägarsituation de har. Jag tror att man på ett eller annat sätt så kommer det se annorlunda ut om man liksom snabbspolar ett eller två år fram i tiden. Men en sak som jag bara tänker på, det är, men dels har vi Intrum, men SBB har du pratat om tidigare. Och det finns flera andra bolag man kan lägga in här som, trots att verksamheten börjar verkligen vackla, insisterar på utdelning fram tills att det blir totalt omöjligt. Men att man går hela vägen ändå dit. Vad är det som gör att man inte sätter in handbromsen i god tid? Alltså gör en Roger Akelius liksom bara, nej, vi ska stoppa utdelningarna i god tid liksom. Ja, men det blir, jag tror att man är rädd för att ge marknaden ett kvitto på att det liksom inte har utvecklats så som man hade tänkt. Men det hade ju alla tänkande varelser redan räknat ut i alla fall. Så jag har inget jättebra svar på det. Jag tycker i den här situationen det har varit ganska lite kritik egentligen mot hur styrelsen gjort. För att det finns väldigt mycket saker här. Man hade ett jätteprojekt som kostade miljarder som heter One Intrum som man lanserade. Som var ett centraliseringsdigitaliseringsprojekt kan man kalla det för. Som man sen har fått reversera. Så att det är inte bara så här enkelt att det var bara skulden som var för hög. Utan det finns ju flera delar och ju mer man går ner i katakomberna i Intrum ju djupare. Alltså, ju mer komplext blir det och den här situationen är väldigt komplex. Det är väl på ytan enkelt men i verkligheten ganska snårigt. Men om man kan göra så här för att förstå situationen lite bättre. Att om vi tar SBB som är den ena liksom, stora skuldbomben vi har på Stockholmsbörsen, så tar vi Intrum då, som är den andra stora skuldbomben där titta på hur obligationerna handlas så ser man liksom vidden av tvivlet på att man har sitt på det torra. Jag tror att, och det här kommer nog låta lite paradoxalt, men att om du tar det nominella värdet på skulderna i SBB plus marknadsvärdet på det egna kapitalet och så gör du samma sak i Intrum och så lägger du upp de två bolagen på en slaktbänk, då kommer en större del av värdet kunna utvinnas i SBBs fall. Och det innebär ju att du har mer att förlora på en rekonstruktion eller konkurs eller något liknande i Intrums fall än vad du har i SBB. Så det är inte jätteförvånande att du har den situationen med Fairtree till exempel då i SBB som försöker påskynda processen och driva det mot en mer regelrätt rekonstruktion eller något i den stilen. För att sitter du och är hedgefonder en hedgefond som har köpt obligationer med rabatt i SBB, så tror jag att du har en ganska klar kalkyl över att du kommer kunna få tillbaka pengarna när du liksom säljer fastigheten och så vidare. Intrum, ja, där är det nog mer osäkert. Där har ju hedgefonder köpt de obligationer som förfaller i juli i hög utsträckning. Alltså de skulder som ska återbetalas närmaste tid. Och de har ju handlats närmast nominellt värde eller bar. Så där har du ju verkligen mer att förlora då på om du ska slå ut kakan över alla i en
rekonstruktion. Ja, på slaktbänken då, så att säga. Så att det är ju egentligen Intrums bästa argument i det här läget, att liksom, ni får gå med på att de kan säga till skuldinvesterarna att ni får gå med på det här och det här och det här, för annars så väntar ett alternativ som är ännu sämre för er. Låter inte det ganska bra? Så att det är en jättesvår bedömd situation. Men om att sitta och liksom analysera Intrum idag som vilket bolag som helst, och liksom har hur mycket tjänar de och si och så, multiplar hit och dit. Det är lite smånaivt, tror jag. För att det här är en specialsituation och ganska sofistikerade firmer involverade. Sen finns det ju så många olika då karaktärer på de här obligationsinvesterarna. Dels har du liksom Fortree med här också. Det har ju, men om vi bara stannar där, just på de här obligationshandlarna. För nu kommer vi in på ett till område. Och det är att det finns ju på pappret i alla fall, nu säger jag verkligen på pappret, för det är en annan sak nu i verkligheten, lågriskräntefonder. Och då tänker jag till exempel på Spiltans räntefond, som är bland de mest populära, som också har haft en hyfsad avkastning ändå, men som har investerat ganska tungt i Intrums obligationer och i till exempel Ilja Batljans egna bolag. Och det är ju, alltså vad man än tycker om bolagen, så måste väl ändå ses som en form av high yield, högrisk obligationer som de har köpt i sin portfölj, de här räntefondbolagen, fastän de på pappret ändå ska vara lågrisk och inte high yield. Hur sjutton har det här gått ihop? Jag tror att det bästa sättet att tro att man är lågrisk är att inte förstå vilka risker man tar i finansvärlden. Det är nog inte svårare än så egentligen. Ilja Batljan Invest hade ju investment grade av den här Kalle Anka ratingfirman Scope, som ingen människa tar seriöst för övrigt. Det har de ju inte längre. Naturligtvis så hade revisorn där gjort sitt jobb vid det här laget, så hade det egna kapitalet varit en ganska djup grop i det bolaget. Där valde man ju, där har du också haft ett förfarande där man har valt sparka burken så långt man kan i framtiden, och som lösning då på problemet som inte löser problemet. Man förlängde obligationen och sen så behöver inte Ilja Batljan Invest betala fysiskt ränta ut tills vidare. Det mest slitna citatet av Warren Buffett skulle jag säga är det här om nakenbadarna. När tiden vattnet försvinner så ser man vem som har badat naken. Och det finns ju något ganska dråpligt över situationen, över att det är den som kallas för Sveriges svar på Warren Buffett, och också oklara skäl, indirekt största ägare i fondbolaget som nu framstår som den absolut största nakenbadaren i obligationssammanhang. De har hamnat fel, och de har inte vanan att hantera de här situationerna som många av de här liksom London-filmer och sånt här som gör detta som vardagsmat har. Men om man tolkar det rätt, så att de har inte förstått riskerna, menar du på att ansvarig förvaltare i typ Spiltan räntefond inte har gjort en korrekt riskbedömning och inte har förstått vilka risker hen tar? Ja, precis. Och kort och koncist. En annan sak jag kommer att tänka på är att de är ju inte helt ensamma. Det finns ju andra lågriskräntefonder som har liknande liksom. Ganska tungt inom fastigheter och kanske inte huvudstaden och andra liksom lite mer lägre risk, utan har gått längre och längre ut på riskskalan. Är det så enkelt bara att på grund av lågräntemiljön så gick det inte att göra någon vettig vinst på räntan om man inte gick längre ut i riskskalan? Och sen har man fastnat där i riskskalan och inte kunnat vända tillbaka. Vad bra det är när du drar liksom, så kan jag bara säga ja. Ja, men du får... Vi befinner ju sig i en väldigt intressant period nu där du har avslutat den här ganska märkliga minus noll eller minus ränteepoken. Alltså det är inte jättelänge sedan SBB kunde ta upp en obligation med
det var inte bara nollränta, utan det var väl några punkter minus där, va? Så ganska flummigt och ganska ohållbart och i slutändan också totalt korkat naturligtvis, eftersom det inte alls återspeglar vad de sysslar med. När du kunde låna så billigt så tog du väldigt många chansen, och du kunde emittera företag som inte borde ha emitterat obligationer, gjorde det. Så du fick ut volymer, men det var dessutom då till en väldigt låg ränta, så de som har köpt dem får ju idag, de har inte gjort sitt livsaffär. Plus att lånevillkoren blev ju också urlakade, alltså kovenanterna blev ju svagare och svagare, eller försvann liksom helt, kan man väl säga, på sina håll då. Som gjorde att vi har en lite speciell situation, men där vi nu har kommit så långt i tid att det är liksom refinansieringsdags, och det har refinansierats mycket, alltså om man tittar internationellt på senare tid, av de saker som faller då i år och nästa år. Och de som inte kan göra det, det är de som sitter då i prekära lägen, som Intrum eller SBB till exempel gör i Sverige. Sen så om du höjer blicken till en europeisk spelplan, så finns det ju, det finns en teleoperatör som heter Altice France som har, jag tror de har 60 miljarder euro i skulder eller något i den stilen. 90%, Bloomberg har rapporterat att 90% av alla CLO i Europa har exponering mot den, och när de får sänkt kreditbetyg så behöver de sälja, och så är den enda som liksom stått som köpare helt plötsligt en forcerad säljare, och så är karusellen igång igen. Det ska bli väldigt intressant att se vad det får för liksom följdeffekter. Men vänta, stopp. Det låter ju som något... alltså nu pratade vi tidigare om Intrum och Ilja Batljans bolag och så vidare. Det var ändå någon form av med mikro i sammanhanget. Men det där du nämner låter ju som början på någonting betydligt värre, kan det bli. Gigantiska obligationer som får en sänkt grade, som där aktörer tvingas sälja typ till vilket pris som helst, och att det kan ge en kedjeeffekt i Europa. Och CLO har ju också inte samma möjligheter när de sätter sig vid förhandlingsbordet nu i Intrum då. Ganska mycket CLO som är i Intrum också, eller som äger Intrums obligationer, och till exempel kunna ta aktier som konverterar skuld till aktier. Det kan inte de göra här. Alltså det finns ju aktörer som kanske inget hellre vill än att få till en sån lösning, men de kan inte göra det. Och sen har du ett lager med Nordea har gett ut räntebevis med Intrum som underliggande, alltså Strukta då, med, det är inte bara Intrum, det är inte bara så att Intrum har lånat för mycket, utan sen har då finansiella systemet sett en möjlighet att bygga sina produkter då i nästa led på det här också. De kommer ju bli nollade förmodligen då, i ganska sannolikt. Alltså, vdn på Intrum kunde inte ens svara på om de kommer betala tillbaks förfallet i juli nu. Det är ju inte jättemånga månader sist det. Så att kreditevent hänger i luften, och du har saker som blir värdelösa när det händer. Så jag tror att det här kommer liksom få ganska stor risk eller chans, beroende på om man är journalist eller jobbar på Nordea. Att det här kommer liksom få liv i ett nästa led, så att säga. Och jag tror att vi står inför en spännande eller intressant period med vad som kommer hända med de här olika strukturerna. Stanna. Vill du investera i grejer som till exempel råvaror, men inte känner för att köpa en stor dunk olja eller en guldtacka eller kanske en stor bit koppar? Då kan du istället investera i trackers via Nordnet Markets. Funkar så här med en tracker. Den trackar, alltså följer, det underliggande. Är det en guldtracker, då följer den guldpriset ungefär 1-1. Går guldpriset upp 1% i svenska kronor, så ska den här trackern gå upp ungefär 1% den också. Och är det så att du köper Nordnet Markets produkter via Nordnet, så får du vid köp över 1000 kronor gratis courtage. Det man ska tänka på är att det finns en spread. Den kommer du se hur mycket den är. Och dessutom så är det en liten avgift som dras på detta.
Kom ihåg att investeringar är med risk. Historisk avkastning är ingen garanterad avkastning i framtiden. Nu tillbaks till podden. Om vi ändå pratar om balansräkning och risk och så vidare. Vi har ju fått en hel del tittarfrågor. Och ni kan ju alla fortsätta ställa tittarfrågor till mig på Twitter, Nonetare. Jag brukar samla in dem där. Och då har vi flera som frågat typ samma sak. Så jag summerar det till någonstans. Hur går det för SBB framöver? Alltså, är det ändå inte så att mycket av skit redan har liksom uppdagats? Är det verkligen så mycket mer? Börjar det inte bottna snart? Men det frågan är liksom lite felformulerad, för jag tror man har aktieperspektivet framför sig. Och visst, väldigt mycket skit utrensat nu ur SBB. Alltså, garantier på D-aktier som används vid betalningar och total return swaps har rensats ut. Alltså, det är ganska mycket saker som har gjorts, men det de är beroende av är ju att räntan ska komma ner. Och kommer räntan ner så kan ju SBB bli, alltså då kan det finnas ett liv efter detta för aktien också, tror jag. Men ju längre tid det tar och ju fler sådana här specialstrukturer de får göra, att de tar fastigheter och knoppar in det i något nytt bolag och så lånar Castlelake eller någon annan sån här gamliknande investerare åt sig. Alltså, till slut kommer det inte finnas någon substans kvar i SBB och räntan ska ligga högt och de är utestängda från effektivt sätt från att refinansiera sig. Det låter som att det är en katt och råttlek, att det är vilket som kommer först liksom, att räntan sänks eller att de hinner blöda ihjäl tills dess. Ja, men så är det ju. Alltså, SBB är mycket, mycket viktigare vad räntan tar väg. Alltså, de skulle ju helst haft räntan tillbaka till noll igår då. Och det senaste tiden verkar det skjutas lite på framtiden med några större räntesänkningar. Om jag tolkar det rätt, Rickard, om man vill göra ett bett på en lägre ränta, är inte då SBB en hyfsad risk-reward? Alltså på den, om man tolkar det därifrån då? Ja, men det finns väl andra. Det finns andra fastighetsbolag också. Alltså, de är dragna inför brittisk domstol men ska tjafsa om kovenantbrott och så. Det är också en specialsituation som är mer komplicerad än vad man kanske behöver för att sova lugnt på natten. Men jag blev väldigt lite förvånad när de gjorde det här återköpet av hybrider. Precis. Det gör man ju egentligen, alltså ett normalt bolag gör inte det om de inte har en väldigt tydlig plan för att lösa refinansieringen framöver. Och har de löst refinansiering framöver, ja, men då är ju egentligen det en mycket större nyhet än att de kan återköpa dem med så stor rabatt som de gjorde. Man vill ju liksom inte återköpa en mer risktagande del av kapitalstrukturen och sen inte kunna lösa obligationer. Det kommer kunna bli svettigt för dem som sitter i den styrelsen. Så, ja, om man ska koka ner det till något väldigt konkret, så är jag nog mer positiv till SBB än vad jag har varit på länge. Det ska också bli fruktansvärt intressant med den här börsnoteringen de ska göra av Public Property Invest i Norge, där Ilija Batljan, mannen, myten, legenden då, går in som vd. För det är inte så att de inte har hört talas om SBB och Ilija Batljan i Norge, utan tvärtom har du pratat med norrmän, de har ju varit mycket, mycket mer kritiska till Ilja och SBB. Vi är ju ganska tama i Sverige när vi riktar kritik mot honom. Det är ju liksom, det är lite för riskfyllt för mig som nej tack, men där var det ju att det var flaggstänger. Men hur kommer det sig att det blir han som får ta över vd-posten? Alltså, så här, han har ju någon form av rutin av att driva ett fastighetsbolag, så är det ju. Men han har ju absolut fått en törn av hur det sen gick för SBB. Ja, jag tycker den är, tycker det ska bli kul. Det är väl det jag kan säga egentligen. Aha. Ja, men det gör det ju förmodligen inte lättare
för dig med en IPO i Norge och skicka fram mannen som är liksom den svenska omslagsgossen då för svenska fastighetskrisen ihop med våran. Eller så är det någon form av sån här ge igen för Ivar Tolvsen och Hemstaden. Jag vet inte. Återstår att se. Jag har fler frågor till dig. Och den här frågan tyckte jag ändå var kul av Awood som undrar, hur ser han på Scandi Standard och deras mål? Jag vet inte om du har koll på deras mål, för det har inte jag. Men vad tycker du om Scandi Standard? Det är väl ett sådant här bolag som Öresund äger? Öresund äger och de föder upp och säljer kycklingar i olika format. Alltså inte levande utan delar och sånt som man äter. Och det där har ju varit ett ganska värdelöst bolag sedan det noterades, kan man säga. Alltså, det känns som det har varit lite så här Coop har suttit i väggarna där. Ingen vinnarmentalitet om man har varit väldigt fäst vid att justera resultat hit och dit. Sen gjorde man ett omtag, tog in en ny styrelseordförande och han har rekryterat en vd som jag tror är så fruktansvärt dålig på namn. Jag får med att han heter Jonas Tunestål. Och han har gjort det fenomenalt bra. De har haft en blödande del i Danmark som de hela tiden har pekat på. Liksom, som har gått back 50 miljoner i kvartalet och sagt att bara vi justerar för det här så ser det ju ganska bra ut. Men det kan du ju sitta och säga och säga och säga. Han har ju fixat det så att den var ju... Jag tror faktiskt inte jag läst bokslutsrapporten, men jag för mig att i Q3, eller så är det blandat ihop det, i senaste rapporten läste så var i princip den förlust här den mer eller mindre släkt. Och så hade man ju kapitalmarknadsdag någon gång i höstas också för mig där man då ska... Jag har liksom inte det framför mig, men jag för mig att vinsten per levererat kilo ska dubblas över ett antal år nu. Så att... Det tar alltid lite tid att ställa om bolag, men det ser ju uppenbarligen ut som att de är på rätt väg och aktien har gått väldigt, väldigt bra från att den blev liksom nedkörd. Den var ju egentligen en av de här riktigt, riktigt stora förlorarna på under den korta period där pricing power var liksom det här temat som var alenarådande på börsen, att de som inte kunde höja priserna för att offsätta inflationstryck och sådär, de blev superstraffade. Munters var ju också en av de här som åkte just på väldigt mycket stryk och sen har ju det tokvänt liksom, och nu är det liksom bästa aktien på, eller bland de bästa aktierna på börsen sen två år tillbaks eller vad, när det nu var. En sån här grej att när väl börsen bestämmer sig för att fokusera på någonting så blir det ju överdrivet utan dess like. Alltså, det är liksom tillväxt. Så är det ju. Ja. Därför är det så viktigt. Och om man är någorlunda kortsiktig så är det ju väldigt viktigt att förstå vad är det som man ska titta på i en rapport. Vad är det som är viktigt? Vad är det som upptar tankarna? Nu har det ju liksom tjatats till leda med liksom inflation och ränta och sådär. Men det har ju varit ganska tydligt, vad är det som har fungerat bra på börsen? Ja, men det är liksom gamla, hedla, gedigna verksamheter. Sen förra kurstoppen på OMX30 så är det ju Volvo, har för mig, som är det bolag som har i absoluta tal ökat mest i börsvärde. Där snackar vi ju riktigt tung industri, eller göteborgskt dessutom. Så att, jag tror att man kan leva i olika världar om du har suttit och ägt de här saker som fungerade väldigt, väldigt bra efter covid, liksom under första året efter covid-utbrottet. Och sitter och äger dem fortfarande så undrar du, liksom, då tror du ju att vi är i någon avgrund förmodligen. Och har du haft mer riktiga verksamheter som tjänar pengar och sådär, så har du haft en väldigt, väldigt bra period på börsen och... Men jag tänker på just de där bolagen, alltså det är lönsamhet just nu som har varit fokus här och, då, här och nu. Men kan det inte vara tvärtom då? Att man, om man ändå ska, man säger ju det, köp billigt, sälj dyrt. Och vad är billigare nu än vad det var för några år sedan? Men det är väl tillväxt och någon form av kvalitetsstämpel måste man ändå göra på lönsamhet och sånt där. Men är det rätt då att tänka liksom att tillväxtaktier är billiga nu jämfört med någon slags femårssnitt där du har ett par år som är uppdragna och att det var liksom psykoshås?
Nej, jag tycker inte det, utan det går säkert att hitta tillväxtbolag som kommer att kunna leverera över tid, men jag tror inte att det liksom nödvändigtvis är så att saker är billigare bara för att de, eller är köpvärda bara för att de är billigare än vad de var i slutet på 2021. Men om man går till en annan sak som har med lönsamhet att göra, så vet jag att det är många som, när man tittar på lönsamhet och nu är det Volvo går bra och de har utdelning och så vidare, men det här fokuset på utdelning som ibland kan bli, kan den också ibland ge en falsk trygghet att det kan vara ett bolag där vinsten kan snabbt försvinna och att den här utdelningen är en falsk trygghet? Vi har ändå pratat om exempel som SBB Intrum, men det finns ju flera i den här kategorin. Alltså utdelningen kan ju ge liksom ett fall. Man ska inte titta så. Man ska liksom inte investera på att direktavkastningen är si eller så. Man ska definitivt inte ta de här som har högst direktavkastning, för det betyder ofta att de inte kommer att ha någon direktavkastning alls efter något år, som till exempel SBB Intrum då. Fast stopp! En av de med högst direktavkastning just nu är till exempel Handelsbanken. Det är nästan 10% liksom. Ja, då får du väl köpa den. om du vill. Men du är inte tveksam till liksom... hur kommer jag tror inte att Handelsbanken är nya Intrum eller nya SBB, nej. Men varför är direktavkastningen så hög? Varför värderar inte börsen den på något annat sätt? Är det på grund av risken för bolånen som utländska investerare ser, eller vad är grejen? Ja, de har ju väldigt, alltså, Handelsbanken har ju väldigt stor fastighetsexponering överlag, så att det bidrar säkert till det. Det är väl det ena, och sen så det är ofta mindre bra för banker om du nu ska få en brantfallande konjunktur, recession, och så räntorna ska slashas ner. Det kommer inte vara bra för Nordnet heller om du drar ner räntan till noll. Nej, men det finns folk som drabbas mer av sänkt ränta än Nordnet, tror jag. Ja, det finns andra nätmäklare och så, ja. Ja, och även så finns det andra intäkter än räntor för oss. Så att det ser bättre ut där. Ska vi ta en till tittarfråga som har kommit från Doc, som undrar: fråga om han har några positiva case eller om han endast är ute efter blod. Rickard, är det bara blod du letar efter? Finns det ingenting som gör dig glad och bara, det här vill jag äga? Det roliga är ju att om du bara går och sätter och tittar igenom. Det skulle ju ta en stund för dig om du går igenom allt jag har skrivit de senaste 10 åren. Så är det ju en ganska extrem övervikt för positiv, eller köprelaterat än säljrelaterat. Det är bara det att det sticker ut mer. Alltså man kan ju säga så här, du har inte blivit känd för positiva aktiecase. Det är inte som när man tänker Bråse. Nu har Bråse varit inne och analyserat en aktie, då tänker man inte, nej, men, det här, nej, han har hittat något bra. Men när man förhåller sig till hur det ser ut i verkligheten, så liksom, skriver jag här om veckan, Millicom var väl ganska utpräglat positiv till den aktien. Eastnine vet jag att jag skrev om i höstas. De har väl gått bra ändå, Eastnine. Ambea har väl gått, den var liksom dubblad sen jag skrev om den. Logistea också väldigt bra. Så att det är klart att det är... frågan bygger på okunskap. Så kan vi svara på den. Men naturligtvis, ja. Alltså, det är klart att jag sticker ut. Alltså, att det är, om man tar alla i det här lilla skråta av aktierecensenter och ställer upp dem, så tror jag att då ligger jag väl kanske relativt liksom högt med framför kritiska, alltså, synpunkter. Du är ju inte inbjuden till Sparpodden för dina positiva aktieanalyser. Det är inte därför du är här. Jag trodde du skulle ha med mig här för att ta mig på pulsen och sätta på min fluga, och så skulle vi kunna bli radarpar som är så här liksom positivt orienterade. Ja, men det vill jag göra, men du envisas ju bo på fel sidan landet. Det är inte okej. Och sen går du runt och är sjuk mest hela tiden. Du får ju faktiskt bege dig till Stockholm, så kan vi sätta på oss varsin fluga, så kör vi någonting ihop. Nu kommer du få en svårare fråga här. Från rättssäkerhetens beskyddare. Be honom förtydliga vilka regler han som analytiker måste följa. Anta att han måste följa 30-dagars regeln.
och inte får handla i bolag som man själv analyserar? Frågetecken. Frågan är intressant eftersom ägare till bolag som blivit bråsade, alltså i negativ bemärkelse, klagar och påstår att han agerar i eget intresse. Så grund och botten, vad är det för regler du förhåller dig till och agerar du i eget intresse när du bråsar? Nej, han tog upp de reglerna som finns i själva frågan, så att det är väl inte hur många gånger jag har besvarat det. Vi har 30 dagars regel och jag kan ju inte blanka SBB och sen skriva att det är skit. Liksom. Det är inte svårare än så. Jag har funderat lite på, alltså, man skulle ju egentligen ha som krav att om jag skriver köp Millicom, att kravet skulle vara att jag måste liksom investera i Millicom efter det. Eller man kan göra det att jag får skriva köp Millicom och ägaren, men måste ägaren ett halvår eller någonting efter jag har gjort det. Eller, jag tror 30 dagars regeln i Norge är väl 90 dagar. Det är kanske lagom. Men jag tycker den tanken är intressant. Det skulle liksom skapa ett incitament för folk att anstränga sig när de skriver sina såna här aktierecensioner. Men det kommer ju då i något läge hamna i att du äger något bolag med ett market cap på 1 miljard och kass likviditet, och så äger du och så tokåsar och så går aktien upp 20-30%. Det blir inte heller sådär lysande bra. Så att... Men om man ändå, för nu är du inne på något väldigt intressant som jag till och med tror jag pratade med Günther Mårder om, för han har fått kritik på liksom att han snackar om bolag med dålig likviditet. Och det någonstans mynnar ut i är att det han menade då var att initialt så blir det en jättestor effekt av det, positiv effekt, som om han hade velat kan utnyttja. Men i och med att han inte gör det och inte säljer liksom, och att man låter det gå lång tid, då bör ju den här initiala positiva effekten ändå ha utraderats. Finns det ingen poäng att om man har den halvårsregeln som du pratar om, att det ändå på något sätt inte går att tjäna på kortsiktiga håsar? Ja. Jo, men jag gillar den idén. Så kan man säga. Men jag vet inte om jag någonsin har, om vi tar och buntar ihop liksom Günther Mårders alla 50 miljoner kronors bolag och liksom gör en klump av dem, så kommer vi kanske ändå inte upp i liksom minsta bolaget som jag har skrivit om förmodligen. Alltså någonstans går det väl en gräns också. Men det, om man är journalist, grundprincipen är ju att man ska vara konsekvensneutral liksom, så att jag ska inte sitta och tänka så här, men om jag nu skriver det här så kommer liksom aktien gå ner, så att det är liksom inte det är inte en parameter som ska vägas in i ett publicistiskt beslut överhuvudtaget. Men du har ju säkert som många andra hört Nassim Talebs liksom skin in the game, alltså lite inte på det. Och jag hade ju haft mer respekt för alla som hade köprek på SBB om de hade liksom ägt varsin tung post i bolaget och inte sålt det på ett halvår och liksom tagit att min analys, min köp eller säljrek, ska jag tro på så mycket att jag har ett personligt, det blir en personlig konsekvens för mig om det blir fel, snarare än att jag kan byta min köprek till en säljrek och sen så få rätt på det sättet. Ja, men och det, jag får ju, om jag skriver liksom köp Millicom, det finns ju inget som hindrar att jag går och köper aktier efter det. Men gör du så? Om jag gör så. Ja. Frågetecken. Ja, så kan man ju. Det är väl ganska rimligt att jag gör så. Men det är så du gör att du. Men alltså, problemet är ju så här att när du har. Det går ju att göra så i, om vi säger, Ambea eller Eastnine eller Logistea. Alltså sådana här mindre bolag som. Eller mindre relativt large cap-bolagen som man hela tiden skriver om. Som till exempel, om vi säger att det har jag ju faktiskt både sagt köp och sälj på Ericsson. Att man skulle
då fullfölja och följa sitt råd där när man vet att senast om 3 månader efter liksom rapporten så ska jag skriva om det igen och då måste jag ha sålt. Så att det finns ju en sån komplikation. Det blir ju jätteskumt om jag ska sälja innan varje Ericsson-rapport och sen skriva om den och sen köpa tillbaka den. Det funkar ju inte heller. Va? Så att det får ju vara lite, man får ju vara... Det funkar ju bättre i sånt som är utanför den reguljära bevakningen. Ja, men jag fattar. Det blir konstigt. Men det har ju hänt liksom att jag har ägt någonting och så kommer Anders Hägersson och skriker att jag måste skriva om det. Och så blir det liksom, men det kan jag inte. Alltså sånt kan ju inträffa, va? Att man råkar äga en aktie som det händer någonting. Jo, men det där är problemet. Det finns ju även här att om det är ett bolag jag ligger tjock i som är litet, då vore det ju jättemärkligt att ge dem ett helt sparpoddenavsnitt och prata om det bolaget. Så att det blir ju... man får alltid väga upp det där. Men det är en intressant diskussion. Jag tycker det är bra att det kommer upp, för att det är inte självklart nästan hur man väljer. För att väljer man att inte äga någonting någonsin som har med aktierna man analyserar, då tycker jag det också tar lite på förtroendet. Så här, Ja. Alltså, ursäkta att jag avbryter, men... Om du skulle ha som regel liksom, nu ska vi bara ha aktielicenscenter som aldrig får äga aktier. Ja. Hur intresserade av aktier tror du att de är i grunden då? Nej, men då är det ju som att låta någon med demokonto typ tycka till om hur man ska investera egentligen. Det är på låtsas liksom. Det blir jättekonstigt, tycker jag. Demo. Jag föredrar ju mer att det är skin in the game. Men hur man än gör så kommer det finnas komplikationer. Och det finns ju andra affärsverk som har väl ett annat upplägg, tror jag. De får väl äga aktier i det de skriver om och sådär. Ja, jag kan inte de andras regler, men ja. Det finns olika regler och då får man liksom förhålla sig till dem. Det man inte ska, man ska ju försöka undvika i alla fall. Och inte, det är inte så att jag har aldrig satt köp och liksom köpt direkt efter när aktien går upp, liksom, utan man kan ju ofta... Jag har ju också en jättestor fördel, och det är ju att man kan vänta tills de första mejlen kommer som är: kolla här, du sa så här och så här och nu har aktien gått åt andra hållet. Du är den mest korkade personen i Sverige. Jag gör alltid tvärtom mot vad du säger. Tack så hemskt mycket för att det är den bästa strategin som finns. När man får den typen, då vet man att då är det liksom bara... Ja, det kan ju vara också... Det brukar vara en gudomlig liksom timing på det. Okej, Rickard. Innan vi rundar av så funderar jag lite grann på Kinnevik. De ska ju göra sig av med Tele2 och därefter kommer de få in lite finanser och annat. Men vad tycker du generellt om Kinnevik just nu? Jag har skrivit ganska mycket kritiska saker om Kinnevik, får man väl erkänna. Men jag tycker att de på något sätt ändå ska ha cred för att de har ju stått, alltså oavsett hur mycket deras värld har rasat samman, alltså det här onoterade tillväxtspåret och kalkylerat, så har de ju liksom hållit fast vid det. Och alltså när aktier börjar gå ner och sådär kan ju strategier börja läggas om och utvärderas och allt möjligt. Men de kör ju vidare på det här spåret. Sen får vi väl se om... Det är inte så att jag är superpositiv till liksom den inriktningen som de har valt. Men det finns ju... Jag tror att aktier väldigt mycket handlar om att fatta vad man är för en typ av person. Jag är nog en ganska surmulen som vill se kassaflödet komma in och sådär. Och inte drömma om att pengarna ska komma om 10 år. Så att det kanske är bara att den liksom inte helt passar för den typen av... Vänta, alltså, oavsett om det passar liksom, det är väl någonstans också deras innehav kommer behöva kassa. De har nu en stor kassa från Tele2, men den är ju inte för evigt längre. Men de kommer ju dela ut förmodligen en betydande, alltså, ja. Du kan inte sitta och ha liksom 20 miljarder i kassan liksom, utan de kommer ju behöva dela ut det. Det är viktigt att de gör det också, så att de inte springer iväg och bara köper saker här i vilt och stoppar. Alltså, jag tror att det är bra för disciplinen. Jag tror att det kommer vara ytterligare bolag som de kommer att börja rensa ut, som inte kommer att
få vingar och flyga som man hade tänkt. Och då är det bra att du inte har för mycket pengar så att du kommer att sitta och liksom lösa problem och kina och kasta pengar på dem. Nej, men har de inte så delat det... ut lite... Alltså, de har ju delat ut Millicom, de har ju delat ut Zalando, de säljer av Tele2. Hur mycket mer kan de göra? Alltså, ja, men efter det här så är det ju i princip en onoterad portfölj. Ja, precis. Det är det jag menar. Och ett läkemedelsforskningsbolag som är noterat. Och lite skräp. Och lite skräp. Ja, men du får väl säga om GFG är väl inte något man stoppar in i vitrinskåpet precis. Så de har valt spåret väldigt, väldigt svårbedömt när du liksom har så många bolag som du har så jättelite transparens runt. Så svårt. Ja, men det där är intressant. Jag måste dock runda av för att tiden är slut. Vi har ju gått igenom Intrum, vi har gått igenom Spiltan Räntefond, Ilja Battlian och så mycket mer. Rickard, stort tack för att du är med i Sparpodden. Vi är tillbaka nästa vecka. Det får du inte missa. På återseende. Tack så mycket, Rickard. Hej! Hej!